De får ju egentligen en gratis undervisning i arbetslivet och ofta kan ju de lära oss saker. Hur ska vi bedriva skola i en tid då vi inte kan vara låsta till en lokal? Då vi måste anpassa oss efter olika förutsättningar. Inte bara smittspridning utan också förändringar kopplade till klimatet. Jag tänkte hälsa på lite grann här i klassen idag. Är det okej? Ja. Idag är vi på Knutby skola för att se hur lärare, elever och vårdnadshavare har samarbetat för att skapa en hybrid undervisningsmiljö. Hur känner du att den här pandemin har förändrat ditt jobb som pedagog och lärare? Vi var ju redan ganska bra inkörda på digitala verktyg, men det här blev ju liksom ett sätt att det blomstrade upp och att vi fick verkligen användning för det vi kunde. Och vi lärde oss mycket, mycket mer. Vi var ju liksom på språnget att lära oss Teams, men i och med pandemin så fick vi göra ett jättestort steg in i det här. Ibland delar vi upp oss och jobbar i olika klassrum, ibland är det någon som är hemma. Och det fungerar lika bra vad man än är. Att elever har hakat på det här så lätt, det tror jag handlar mycket om att de är så orädda. Jag har ju också hjälpt mina kollegor att utvecklas och där ser man vilken skillnad det är. Vuxna vågar inte testa någonting. Det är ett tips för alla lärare som står på tröskeln, att vara inte rädd. Man kan kunna lite och sen så bara slänga sig ut. Jag tänker, det har inte bara med smittspridning att göra, utan det kan ju också till exempel vara så att okej, nu har det snöat så fantastiskt mycket så att en av dina elever inte kan ta sig till skolan. Då kan den delta i undervisningen på ett eller annat sätt ändå. Ja, jag lägger ju upp, de flesta dagar så finns det information på Teams-inläggen vad vi gör under en dag. Vet jag att någon är hemma och beredd att jobba, inte för sjuk till exempel, då finns det uppgifter att göra. Sen mitt i var det 200 meter häck. Hur tycker du det har varit att gå till skolan under pandemin? Ibland har det ju varit jobbigt om så här, internet kan ju vara helt dött. Då är det ju segt att komma in, men annars har det ju gått bra och jobbat. Känner du att du lär dig lika bra som när du sitter i klassrummet? Ja, det gör jag nog faktiskt. Jag har bestämt mig för att åka hem till eleven Elvira för att träffa hennes mamma Erika och höra vad hon tycker om det nya sättet att bedriva skolundervisning på. Hur upplever du som förälder att Elvira har tyckt att det har varit i skolan med det här mer hybrida sättet att bedriva undervisning på? Jag tror att både hon och vi upplever det som en jättepositiv grej. Hallå! Hallå! Hej! Hej! Sådana traditionella saker som utvecklingssamtal och sånt, det kan man numera göra på distans utan problem. Är det någonting som du känner underlättar för dig i din vardag? Ja, det skulle jag nog absolut säga att det gör, för att det blir så pass flexibelt. Det gick bra där. Ja. Härligt. När jag kom in hit så pratade du och jag om att du har jobbat och haft möten i Teams. Samtidigt som jag sett Elvira haft sin undervisning delvis på Teams. Ja, alltså det ser jag som den absolut starkaste egentligen motivationen till att förespråka digital undervisning. För att hon får ju egentligen en gratis undervisning i arbetslivet. De får vara en del av det digitala och ofta kan ju de lära oss saker. Att besöka Knutby och Knutby skola har varit så inspirerande att se hur lärare, elever och vårdnadshavare har hittat nya ytor för samarbete och pedagogik. Jag tror att det hybrida sättet att bedriva skola på är här för att stanna. Och jag hoppas att fler kan inspireras och se vilka möjligheter det ger.